Hej! I den här videon kommer jag visa dig hur du går tillväga när du bokar din Vedic Art-kurs. Först går du till Vedic Arts hemsida, vedicart.com, och klickar dig sedan vidare till den svenska sidan. Ska du gå en kurs i sommar på Öland så kan du gå vidare här, kurser på Öland. Du kommer då till en sida där du kan läsa om alla de olika kurserna som hålls under sommaren. Grundkurser, fortsättningskurser, temakurser och så vidare. Jag har bestämt mig för att boka en grundkurs, så då går jag vidare här. Läs mer och boka grundkurs. Här kan du läsa mer om själva grundkursen och även vilka de olika lärarna är de olika kursveckorna. Går du sedan vidare till boka grundkurs så kommer du till en sida där du kan gå till alla de olika kursveckorna och välja den veckan som passar dig. Jag har bestämt mig för vecka 26, alltså den 24 juni till 1 juli. Så jag lägger den i min varukorg. Sedan kan jag gå till kassan, men innan jag gör det så behöver jag läsa villkoren. Så jag tar fram dem här och kan då läsa om vad som gäller för betalningen, avbokning, ombokning och så vidare. När jag har läst det så klickar jag i den här rutan och kan gå vidare till kassan. I kassan så får du skriva i dina uppgifter, e-post, adress, telefonnummer och fortsätta sedan till betalning. Där får du välja vilken typ av betalning du vill använda, om det är en kortbetalning eller att betala via Klarna. När du gjort det och fyllt i uppgifterna så är det bara att klicka på betala nu och du är bokad på din kurs. Direkt efter att du har bokat kursen så får du en bokningsbekräftelse skickad till dig via mail. Och inom några dagar efter din bokning så skickar även vi från Vedic Art ut ett mail till dig med information om din tid på Öland och saker du kan behöva tänka på att ta med, hur du tar dig dit och så vidare. Så håll utkik i din inkorg efter de två mailen. Skulle du vilja boka en kursvecka åt någon annan än dig själv, så ber vi dig att boka dem separat. Detta för att vi behöver namn och uppgifter till er båda. Så boka gärna det separat, så har vi allt det på plats. Vill du boka flera kursveckor åt dig själv under samma sommar så kan du göra det i samma bokning. Du behöver inte göra separata bokningar för det. Vill du gå en vecka under sommaren, men den är den är slutsåld, alla platser är tagna, så kan du göra så här. Här till exempel ser vi att Enetri vecka 30 står som slutsåld. Det du kan göra då är att fylla i här, meddela mig när det finns lediga platser och fylla i din e-mailadress. Det som händer då är att du får ett mail så fort en plats blir ledig på kursen. Och det du gör då är att så fort som möjligt gå in på hemsidan och boka en plats. Det här mailet går ut till alla som har fyllt i sin e-mailadress samtidigt, så det gäller att vara snabb på för att få den här platsen. Vi hoppas att du får en jättehärlig tid på din kurs och ha det en fin sommar.